Hallå! Nu är det dags för en blogg igen. Jag får be om ursäkt lite grann för förra helgen. Men inget fiske bedrevs. Och, ja, tid fanns inte helt enkelt. Och, ja, det var inte mycket mer än så. Den här helgen är vi tillbaka på banan igen. Som det ska vara. Med mig idag har jag min lilla gosegädda. Gabby tror jag den heter. Hon är riktigt fin. Mjuk och gosig. I alla fall. Ja, vi fiskade ju igår. Det började ju småtrögt kan man ju säga. Med fyra upp. Ja, vi behöver inte gå in så mycket mer på det. För det finns ju på bloggen. Men 17 upp totalt i alla fall. Och kallt och jäkligt. Bra fiske på eftermiddagen. En summa summarum där. Idag, det vill säga söndag. Då har vi också fiskat. På annan ort vill säga. Och då var det lite tvärtom faktiskt. Då började bra men eftermiddagen var trög istället. Så får börja med att gratulera henne bakom kameran till en ny personbästa. Mycket bra jobbat. 7,84. Stadig liten tjej. Ja, klippte pelagiskt. På en Jeff Box Big Boy. En varm applåd från mig där. Ja, och som sagt, det var lite tvärtom ifrån igår där då, eftersom ja, det var bra på eftermiddagen och det började bra idag. Men ja, så jag tänkte inte babbla på så mycket mer utan jag tänkte mest rulla det relevantaste, det vill säga fiskarna. Och som sagt, gillar ni mina videoklipp, alltså min kanal, så pusha den gärna åt mig. Då blir ingen gladare än jag. Men som sagt. Ni rullar det relevanta istället. Eller hur Gabby? Ja, hon håller med. The camera is rolling. Yes! Vi är invigt hoven. Jaha, äntligen. Ja, det är ingen monsterbaddare, men en fin fisk i alla fall. Ja. Vi ska se här, man kan få loss det betet bara. Så. Men fan, de står på rad alltså. Tre kast, tre fiskar. Ja, det må vara kallt idag alltså, men ja, det är fan gjort som funkar i alla fall. Åh, ja, då var han loss. Där. Ja då. Ja, typ. Där. Ja. Knappt fyra, men någonstans. Riktigt fin. Pigg vintergädda. Släpper vi tillbaka henne. Får hon. Hon piper då. Mycket bra. Tack för honing. Ja. Och lite. Nu kör vi. Det gör vi. Ja. Jaha. Och det är Albins tur. Ja. Min tur att hova vill säga. Oj. Oj. Vi flyttar oss en kastlängd bara. Ja. Där ja! Nu så! Men det var nog snäppet större än min. Snyggt! Snyggt! Vi tar en bild på den där också. Så! Ja, då har vi gulla färdigt. Ser du? Kallt i vattnet, inga problem. Ja. Snygg hovning! Tack! Tackar! Nu kör vi! Det gör vi! Ja, då var det dags igen. Ja. Bop the bike. Bop the bike. Jo.
Jaha. Vad har du att säga om saken? Jävlar vad det sjöng. Ska vi väga den eller? Ja, fan. Det tycker jag. Det tycker jag verkligen. Återkommer snart med mer information. Ja. Då får vi börja med att gratulera här, den här. Ja, tack. För som bästa. Nej. Eller hur då? Ja. Ja, det är jag som blöder. Ja, du är söt. Men vi måste ha en bild också. Ja. Så, släpp tillbaka den där skönheten. Jag vet att de åker och käkar småfisk nu. Eller? Jaha, tjus, hoj. Fin bit. Ja, riktigt. Jävlar vad smal det är. Ja, det är bra, Albin. Första kasten med Big Boy. Ja, det var det första Albin. Jag väntar. Låt han sjunka där. Så, nu bra. Ja, andra stoppet. Det är Åderfish. Och Jörkbait. Får simma hem igen. Bye! DJ Dernot. Och Hasse halvljus.